Örnsköldsvik fyller 100 år i år och det ska firas med en resa i förfädernas spår. Sörkörare kallades de män som satte hästarna för släden och drog söderut mot Stockholm. De handlade med trä, lin och skinn och det berättas fortfarande fantasirika historier om deras framfart ut med vägen. Sörkörarna tjuvstartar ikväll på Örnsköldsviks travbana Solänget, men det är först om 5 dagar som färden avgår på riktigt. Och det tar dem ungefär en månad att komma till Stockholm och det är kallblodiga travare som ska dra sörkörarnas slädar hela vägen till Stockholm. Från sörkörare till nutidens trav. Här kommer första V5-loppet och där vinner en överraskning. Nummer 12, Kissen Hugs med Jan-Ivan Eriksson i sulken spurta till seger. Hela 23,80 i vinnarodds och struken i första V5-loppet nummer 3. I den andra V5-avdelningen så ledde nummer 4 Tangens Junior in på upploppet. Men efter en perfekt lucka så blir det nummer 3 Speedy Mistress och Janne Norberg som når mållinjen först. Vinner till oddset 6,61. Kallblodsloppet inom V5 vanns av favoriten nummer 3 Bara Fatt. Lasse Lindberg sitter i sulken. Det är nummer 4 Järkepilen som blir 2 och nummer 13 Soldin 3. Struken är nummer 9 och V5-värdet nu 5411 kronor. Nummer 6 My Best Friend och Ove A. Lindqvist är favoritspelade i dagens dubbels första avdelning. Det är också V5s fjärde. De står strax under 2 gånger pengarna tillbaka om de skulle vinna. De har ett så kallat springspår, men det har varit en omstart och då galopperade nummer 6 My Best Friend, så nu tar Ove Lindqvist det lugnt. Det blir galopp på nummer 4 Happy Count direkt från start. Istället ska tala om att i det här loppet är nummer 3 struk. Och det är alltså ett sprinterlopp. Nummer 1 Sagard försvarade sitt innerspår. Nummer 2 Dion utmanade honom en bit, men Ola Hansson valde att ta tillbaka sin häst lite grann och då blir det nummer 7 Perry Gang och Jan-Erik Eriksson som strax kommer upp utvändigt ledaren. Vi har ute i spåren också nummer 11 Sorino Boy. Man öppnar efter 1:16,5 första halvvarvet och då är det nummer 11 Sorino Boy som har kommit upp utvändigt ledande nummer 1 Sagard. Ja, favoriten då nummer 6 My Best Friend som alltså togs lugnt från start. Han sitter sist i fältet i andra spår. Ni känner igen Ove Lindqvist på den blåsvarta dressen och då tog det han väl strax måste attackera om han ska få någonting med utgången att göra i det här loppet. Han har snett framför sig nummer 10 Hit Out Staro. På den bort långsidan strax kommer de upp mot varvning. Nummer 1 Sagard i ledning öppnar varvet efter 1:18,5. Nu är han på gång favoriten. Nummer 6 My Best Friend finns för närvarande mitt i fältet, får draghjälp av nummer 5 Sabet som går framför honom och går mycket fort. Nummer 1 Sagard får i den sista svängen nummer 5 Sabet på sin utsida. Så galopperar där bakom nummer 8 My Kick. Och så galopperar också ute i svängen favoriten nummer 6 My Best Friend. Där får Ove Lindqvist ner honom i trav igen, men han tappade värdefull position och mark. De är inne på upploppet. Nummer 5 Sabet där på innerspåret. Och så kommer nummer 10 Hit Out Staro på utsidan. Däremellan en rysare nummer 11 Sorino Boy. Men Stig Lindmark är mycket, mycket segervan. Han vinner det här loppet med nummer 10 Hit Out Staro, en högoddsare. Här ser ni dagens dubbeloddsen och det är rejäla pengar på gång. Favoritkombinationen är dubbelslag på 10. Då vinner Jacket Jib den andra avdelningen. 343 gånger ger dubbeln då, men den kan ge över 5000 gånger om nummer 12 vinner. Dagens dubbels andra avdelning handlar det om nu. Det är V5 sista. Det är 2640 meter, ett långlopp alltså. Och favorit knappt sådan i loppet, nummer 3 Gibson Row som körs av Lasse Lindberg. Det är alltså ett körsvensbyte där. Mycket spel också på nummer 4 Emil Jan och Bert Johansson. Struken i det här loppet är nummer 14 Impuls och det var Gibson Row och Lasse Lindberg som prickade av starten alldeles perfekt. Så galopperar nummer 1 Dealer där bakom. Hur gick det då för den andra hästen som var mycket spel på nummer 4 Emil Jam? Jag och honom hittar ni nu som femte häst.
som galopperar i svängen där, nummer 5 Scandi Pride snett framför Emil Jan. Men Gibson Drew och Lasse Lindberg fick en perfekt start, ett perfekt läge, tar oss upp här mot första 500 i ledning. Det är nummer 7 VIP Carré på utsidan. Och man får öppna efter drygt 1:20 första halvvarvet. Återstår då knappt 1200 meter av loppet. Gibson Drew fortfarande i ledning och det är faktiskt ingenting som har hänt i det här fältet. Nummer 3 Gibson Drew och Lasse Lindberg alltså med 7 VIP Carré på utsidan. Varvet kvar här av sista dubben och Gibson Drew alltså som har fått hålla sig i ett lugnt tempo där framme i ledning. Och är ni kvar på V5 nu? Ja, då vet ni att det är riktigt stora pengar på gång. Det förstår ni. Det är 5 stycken kvar och vi har ett V5-värde på över 160 000 kronor. Nummer 4, Emil Jan och Bert Johansson har ju fått ett alldeles perfekt lopp. Sitter i andra par utvändigt. Vi får se om det är någon övrig som ska med det här att göra. Gibson Drew alltså, VIP Carré på utsidan. Där bakom sen nummer 6 Bruce med nummer 4 Emil Jam utvändigt och Bert Johansson har alldeles nyss dragit bort de här örontussarna för att Emil Jam då ska höra bättre. Men Lasse Lindberg där framme i ledning som kör 3an Gibson Drew. Ja, han har lite problem. Han rycker också örontussarna. VIP Carré nummer 7 på utsidan gör ett tappert och bra lopp för Gunnel Fredriksson. Har alltså tuggat utvändigt hela vägen. Så kommer då attacken från nummer 4, Emil Jam. In på upploppet kommer här hästarna i dubbelns sista avdelning. Vi har nummer 7, VIP Carré. Jättetapper är han. Så kommer nummer 4, Emil Jam som har fått ett alldeles perfekt lopp utav Bert Johansson. Och han behöver inte förta sig utan han vinner komfortabelt dubbelns andra avdelning. Nummer 4, Emil Jan. Nummer 10 och nummer 4 vann på dubben ikväll. Oddset hela 394,77. Och på V5 så blev det jätteutdelning för det blev bara